Hejsan och välkomna till ett spel som jag har velat presentera mycket länge. Jag har äntligen tack vare en vän lyckats få det att fungera och det är ledsen. Buggat ikväll. Flygplatschefen som smugglade knark. Buggats hemliga bilder fällde honom. Och så möter vi bystdrottningen som gömde kameran i BH:n. Er värd Lasse Haro! Nej då, det är okej. De är clean. Men var är varorna då? Har du pengarna här eller? Här? Nej, de är... Men när vår reporter försökte gå, ja då hölls hon kvar på huvudmannens kontor. Och hans kumpaner hittade kameran i väskan. Sen minns hon inte mer. Nästa vecka får ni inte missa Buggat. Då kommer det här. Jag kommer! Vilka kollegor man har, va? Och nästa vecka tänker de visa det också. Aj, aj, aj. Titta inte då. Hej! Ja, här står vi mitt i Ruhrområdets hjärta med stålugnen rytande invid oss. Välkomna till en kväll i nostalgins tecken. Så, vågret 3, pakt på vakt i öst, 8 bokstäver. W tar du redan, hur mycket satsar du nu? 5000 ecu. I nästa vecka skildrar vi arbetet med att göra om Ruhrområdet till Europas Silicon Valley. Möt den nya tidens guldgrävare med kostym och modem istället för overall och hacka. Samma tid, samma kanal, den enda du behöver. Hej! Hej och välkomna till On the Edge. Okej, skateboard kan vara tufft. Snowboard i opistad terräng är ibland svårt. Skärmflygning är för vissa en utmaning. Men då har de inte provat det värsta. Häng med på Power Rider. Vilken bräda körde du på här? Ja, det var CS29 som vi hade kantslipat och boostat vaxet på. Men den är inte speciellt bra. Det gick helt enkelt jävligt fort ändå. Missa inte On the Edge på torsdag. Programmet som kommer till dig från Europas ledande flygbolag. Beware. Take care. There. Bye. On the Edge, on the Edge, on the Edge. Det svänger grymt här ikväll. Något på G, eller? Ska vi inte sikta högre istället, tillsammans? Fingertoppskänsla. Den du! Ja.
fingertoppskänsla. Där fick du dig din borgarbracka. Ah, hur mycket kostar det att muta domaren? Kan det inte heta hela tv-rejvar? Mm, borde funka. Vi måste vara med där ute om vi ska nå kidsen. Kåtbock, sluta tafsa. Djurkidsen är trötta, de är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Kåtbock, sluta tafsa! Mm, det svänger grymt här ikväll. Något på G, eller? Upp till kamp! Fel! Åh, nej! Fingertoppskänsla. Ja. Ännu en seger för gräsrötterna. Kan du låna mig så att jag har till hyra? Ja, jag trodde du var trött på att förlora. Jag går hem. Shit. Fel. Den du! Ännu en seger för gräsrötterna. När jag är chef här kommer du att ångra dig. Piercing, nitar, hundkoppel,
Jag är så jävla trött. Eurokidsen är trötta. De är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Det svänger grymt här ikväll. Något på G? Piercing, nitar, sån där hiphop. Är inte det pop? Vill du verkligen förödmjuka så här? Rätt. Allt är förlorat. Sluta! Rätt. Där fick du dig din borgarbracka. Ja, hur mycket kostar det att muta domaren? Webben är den nya mötesplatsen. Nu ska vi göra nät-tv. Eurokidsen är trötta. De är desillusionerade. Det här programmet ska vara som ett enda direktsänt fryshus. Sätt ihop frigolitplattorna så kör vi. Värst vad du var uppnosig. Hoho! Jävla fan! Dan. Hoho! Ännu en seger för gräsrötterna. Blir jag en erfarenhet rikare nu? Det svänger grymt här ikväll. Något på G, eller? Eurokidsen är trötta. De är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Vi behöver en egen kurator. Kåtbock, sluta tafsa! Det här programmet ska vara som ett enda direktsänt fryshus. Okej, här snackar vi gatans språk, va? Om kidsen ska lyssna så måste vi sila tugge. Sätt ihop frigolitplattorna så kör vi!
Med dig i laget tror jag att vi kan vara break-in. Med lite hjälp så skulle ingen fyllesnack. Men ingen gör bättre tv än du idag. Fan vilka program du gör. Cheferna måste slåss om dig. Du har verkligen två stora begåvningar. Cheferna måste slåss om hygiener om de har dina bröst på sin avdelning. Den här sponsorn, alltså, den är lika äcklig som vår chef. Jag känner på mig att vi kommer ha mycket kul tillsammans. Mycket kul! Baby, jag skulle verkligen se bra ut på dig. Om det finns någon tv i dig så ska jag plocka fram den. Nej, den här sponsorölen är lika äcklig som vår chef. Men ölen kan man åtminstone spotta ut. Kåtbock, sluta tafsa! Mm, det svänger grymt här ikväll. Eurokidsen är trötta, de är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Det svänger grymt här ikväll. Nu förlorar jag när jag ser den. Rätt! Sanslöst! Haha! Jag som knappt hann att börja. Blir jag en erfarenhet rikare nu? Vi behöver en egen kurator. Kan man inte köpa Fargo Barbro? Värst vad du var uppnosig. Milda makt. Sluta! Yes! Du vet hur det känns att förlora. Jag vill ha vodka. Mycket vodka. Jag ska vinna till varje pris. Jag går hem. Juhu! Jag går hem. Thank you.
Jag går hem. Nästa gång kanske du tar mig. Vanärad av en vanlig dödlig. Piercing, nitar, hundkoppel. Jag är så jävla trött på allt sammans. Piercing, nitar, hundkoppel. Vi behöver en egen kurator. Eurokidsen är trötta, de är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Det svänger grymt här ikväll. Något på G, eller? Kan det inte heta hela TV-Rejvar? Borde funka. Det här programmet ska vara som ett enda direktsänt frishus. Sån där hiphop. Okej, här snackar vi gatans språk. Om kidsen ska lyssna så måste vi sila tugget. Det här programmet ska vara som ett enda direktsänt fryshus. Här sitter vi och snackar ung TV och du bara gäspar. Kåtbock, sluta tafsa. Vi måste vara med där ute om vi ska nå kidsen. Det svänger grymt här ikväll. Något på G, eller? Kan det inte heta hela TV-Rejvar? Borde funka. Diska upp efter dig. Din mamma jobbar inte här. Webben är den nya mötesplatsen. Nu ska vi göra nät-tv. Rätt. Haha. Yes. Där fick du dig din borgarbracka. Ska vi säga oavgjort? Jag ska vinna till varje pris. Jävla fan! Ha-ha! Jag vann! Ledsen. Du bad om det. Jag vill ha vodka. Mycket vodka. Vi behöver en egen kurator. Kan man inte köpa Farbro Barbro?
bara lite grus i mitt tunga maskineri. Ja. Ja. Jag är så bra. Ännu en seger för gräsrötterna. Jag förstår inte hur det kan vara kul att vinna på fusk. Lust med en liten vendetta? Hoho! Rätt! Rätt! Där fick du dig, din borgarbracka. Jag tar förlusten som en man. Dra åt helvete! Jag har drömt om det här ögonblicket. Jag är så bra. Allt är förlorat. Jag ger upp. Helt otroligt. Förlorat. Jag som knappt hann att börja. Jag undrar om allt verkligen gick rätt till här. Det ska bli kul att ta ett karriärkliv uppåt. Fingertoppskänsla. Den du. Jag som knappt hann att börja. Jag förstår inte hur det kan vara kul att vinna på fusk. Jag ska vinna till varje pris. Skitkul. Fingertoppskänsla. Du missa. Där fick du dig, din borgarbracka. Ska vi säga oavgjort? Jag känner på mig att vi kommer ha mycket. Jag har aldrig jobbat på en Du har verkligen två stora begåvningar. Cheferna måste slåss om hygiener om de har dina bröst på sin avdelning. Gosse, jag tjänar mer än du kan göra av med. Med dig i laget tror jag att vi kan vara... Med lite hjälp så skulle du kunna ta över den här stationen. Du får bestämma själv var du vill ligga.
Hur kommer det sig att en sån som du stannar? Ingen fyllesnack, men ingen... Den här sponsorölen, alltså, den är ju lika äcklig som vår chef. Men ölen kan väl åtminstone spotta ut. Vad gör en sån supertalang som du på det här stället? Förstår inte hur du står ut med alla puckon. Du är hemskt välkommen hem till min familj på julbord något år. Fan, vilka program du gör! Cheferna måste slåss om dig! Eurokidsen är trötta, de är desillusionerade. Vad ska vi ge dem? Vi behöver en egen kurator. Kan man inte köpa Farbror Barbro? Piercing, nit, sån där hiphop. Är inte det poppy som tusan? Du känner mina vapen, en hammare och en skära. Den du! Rätt! Ja, ja, ja. Jag som knappt hann att börja. Jag förstår inte hur det kan vara kul att vinna på fusk. Du är bara lite grus i mitt tunga maskineri. Yes! Hoho! Ja, ja, ja.
Där fick du dig din borgabracka. Vill i alla fall säga att 35 minuter av Wannabe är mycket mer än vad jag har lyckats få av det här spelet tidigare. Slutligen så vill jag bara tacka min vän som hjälpte till med att få det här att fungera för mig och se till att jag äntligen kan visa upp det här, den här kultklassiken. För om ni vill se mer Wannabe och se mer av Gudruns karriär så är det bara att skriva en kommentar om det så får vi se vad vi kan göra åt saken. Tack för mig och ha en trevlig dag.